Ja, nu är vi igång. Där, du! Mm. Du är ett digitalt geni. Ja, faktiskt. Ibland. Ja. Mm. Du, eh, väldigt mycket saker som händer nu. Ja, det får man väl tillstå, tycker jag. Det verkar vara så här, tycker jag, att eh, det verkar hända på väldig massa olika regionala eller geografiska platser verkar det hända saker som ja, verkar hänga ihop alltså. Det går att knyta ihop. Ja. Sådana saker som händer parallellt liksom på olika geografiska ja. platser. Men, men om den djupa staten finns så är en globalt betingad företeelse då måste man väl ta viss hänsyn till det. Man brukar ju säga det Donald Trump att faller Amerika så faller hela jorden. Det måste väl kanske vara det han tänker på. Skulle man kunna tänka sig att det är. Ja. Mm. Han har ju faktiskt pratat om en djup Ja, ja. Och, och det här konstiga med presidentvalet. Det verkar ju som de här Valfusken med Raffensburger och i Georgia där och den här där Det verkar ju som att de har ju helt enkelt bara mörkat valfusket helt enkelt. För de har varit medverkande i det där. Mm. Det verkar konstigt. Är det? Ja nej. Det är ja. som vanligt fråga om perspektiv och hela knäckefrågan är precis som du påpekar, finns den på Staten? Ja. Hultqvist verkar säker. Willem Magrell verkar säker. Statsministern verkar mindre säker. Han pratar mer om en formell stat. Men... Ja. Jag vet inte, Kärt barn och många annat. Ja. Men, men, men det är väl så om man ska tolka det då så på något vis att den måste ju ha funnits ett tag då i så fall den här djupa staten. Ja, och den lär ju inte ha förra veckan. Så nej. Nej. Inte speciellt inte om den är global. Nej. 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 Jag, jag brukar ju ta upp det här. När måste man ha upptäckt det där? Då? Senast 31 brukar jag ju säga. Eller kommer du, kommer det du säger jag inte emot. Ja, och, och det har ju lite att göra med den här äh, Felix Sommar. Ja, ja, Va? Det var ju de där tre sakerna. Det var ju guldmynt foten höll jag på att säga på engelska pundet som måste bort. och Det var Krygers imperium som måste falla. Och sen måste mm. det tyska banksystemet reformeras. Mm. och, och sen Om hen... vi börjar med det så vet vi han som gjorde det. Ja, det kan man ju göra faktiskt. Och sen mm. vet vi ju det att världshandelsvalutan pundet, den gick ju liksom... Ja, den gick ju bort, då, för sen bestämde man ju Woods att då skulle istället dollarn mm. hålla i den. Men det höll ju bara fram till 71, där någonstans. Så beslutade man att... Eh, ja, under Nixon därför, så, så lämnade man guldet som myntfot där och gick till skuld myntfot istället men, men det, det var ju lite konstigt det där med Nixon och Watergate. Och, och det var väl den här Daniel Ellsberg också. Yeah. Och sen var det Panama Papper Och, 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 och sådana här grejer. Det verkar inte som att Nixon visste riktigt om det här med Watergate. Nej alltså Watergate var inte lite konstigt. Det, måste jag uh. det var otroligt konstigt. Ja, och det var Men kanske kan, var kan, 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 kan du lite satiriskt eller ironisk. Nej, han visste inte om det. Nej, det gjorde han ju inte. Men hela och det är ju konstigt. Ja. Han var ändå president för USA och ja. han visste inte om det. Ja, och Vad skulle han göra inbrott på eh, DNCs kontor för? Var inte det det konstigt. finns ingen som helst anledning för ur hans perspektiv. Nej, det verkar ju nej. jättekonstigt. Mm. Och Då hade han ändå vunnit en jordskredsseger innan. Den största någonsin. Mm. Ja, det var ju Fram till nu i november. Uh -huh. Uh -huh. Om det nu blir några val. Uh -huh. är Men man kan, vi är kanske får se en repris? Det är ju mycket som går igen i tidens grum som ja, För den här nya stjärnan valsen där alltså? Oj, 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 oj. Han är som jord för folkbildning. Ja, Till och med namnet. Liksom. Ja, ja, ja. Mm. Ja, han är Jag som jord för att vila i frid från politiken i vart fall. Ja, ja. Det blir nog ingen långvarig karriär från och med nu. För Nej, det blir det nog inte. Och, och, mm. Men någonstans i allt det här så måste det ju... Sen blev det kalla kriget också där. Efter... Mm. Man beslutade att dollarn skulle bli... Ja, fast det måste man nog ha planerat innan kanske. Man hade det som spelfaktor när man tänkte ja. Så framåt. Ja. Mm. ja, någon har frågat Grock där hur, hur eh, det förhåller sig med eh, Investor och, och, och delaktigheten i det här med djupa staten. Och, och, har du läst den? Nej. nej. Har du på din sida? Eller? Nej, jag har inte lagt upp den. Den ligger i en av chattarna, den där ah, okay. analyschatten. Ja, jag har inte hunnit ja. med den chatt. Där står det så här, då att, eh, det blir dagens ingress. Alltså. familjens involvering i utvecklingen av atombomben var främst genom deras kontroll av eh, svenska gruvföretag som levererade uranmalm till USA och andra länder är involverade i Manhattanprojektet. Som tidigare nämnts kontrollerade Wallenbergfamiljen flera företag, inklusive Stora Kopparberg, ett svenskt gruvföretag som producerade koppar och zink och andra metaller. Stora Kopparberg var en viktig leverantör av uranmant till USA under andra världskriget. Boliden, ett annat svenskt gruvföretag som kontrollerades av Wallenbergsfamiljen och som också spelade en roll i att leverera uranmant till USA. Wallenbergfamiljens företag spelade en avgörande roll i leveransen av uranmant till Manhattanprojektet, vilket var avgörande för utvecklingen av atombomben. Det är dock viktigt att, viktigt eh, att notera att Wallenbergfamiljens involvering främst var genom deras kontroll av gruvföretag. Och de var inte direkt involverade i design, konstruktion eller användning av atombomber. Nej, men de tjänade mest på det kalla krigets uppkomst, lustigt nog. Och det var dessutom de som siktade. När man... <laughs> Men vi glömmer den lilla detaljen precis som vi glömmer den här lilla detaljen med tungvattnet. Ja, Tänk när Grock får reda på det, få tillgång till den informationen. Ja mm. Eller så kanske de redan har det men tycker att nu ska vi inte Jag Håller igen lite. Nu ska ja, vi precis. inte ta ut svängarna här. Det är mycket nu redan som det är. Helt enkelt. Nu ska vi vara, nu vi vara snälla. Ja, men... alltså då folk kanske ger upp bara. Ja... Oh. Ja, med den lilla ingressen så tror jag vi säger att det är den 9 augusti 2024. Och det är fredag. Och då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det blir lite... Den föll liksom så där lite. Alltså som, mm. Det är mycket som faller nu. Alltså. Ja. Folk, inte minst då folks vanföreställningar. Ja, ja mm. faktiskt så är, är det ju. Och vi ska framföra vårt varmaste tack verkligen. Från våra hjärtan till er alltså. För att ni är mm. det och, och, ut, vad ni är och utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Ni ska ha största av tack för går på Swish och på Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hänger på Telegramtjänsten. Ja, och det faller och det faller och det faller och diktaturerna är alla färdiga att falla, säger Mattias Svensson. En Utan en tanke på valutaregimen. Ja, precis. Inga problem med skuldmättnad där inte. Nej, nej. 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 Och, och ja, vad ska man säga helt enkelt? Han ja, verkar vi... inte förstå att diktatorer är hyfsat beroende om telekominfrastruktur. Nej, det har men... han inte riktigt greppat. Nej. Nej. Men, men tar... bortsett från det så. Ja, jag tar bara slutet i alla fall nu. för uh -huh. ja, Det gasas på av Svensson här alltså. Uh -huh. Brutaliteten är inte någon indika indikation på kyrka, tvär... styrka, tvärtom. Det har varit tidens eh, tröstlösa melodi i allt för många år. Världen har sedan 2006 för varje år blivit mer och mer ofri. Allt eh, fler och allt mer auktoritära stater leder till sämre ekonomi, fler krig och konflikter och fler på flykt. Ja, Okej, det... bara, snabbt, bara, bara lite snabbt därför Varför sedan 2006 just? Ja, hör du, man skulle väl kunna säga att eh... Då var fan lös helt enkelt och man hade väl tänkt att man skulle krascha systemet då 8-9 där men det sket sig ju med musik alltså. Mm. Mm. Så kan det kan man, man använda. Ja. ja, det kan man använda. För det är lika jävla skuldmättat var Och sen går, börjar ju alla de här Eh, fantasifulla övningarna med, med finansiell ingenjörskonst och, och mm. QE och hej och hå, liksom. Det är en jävla brytpunkt den tiden. Där, ja, just ja, ja. Ur, ur, ett, ur ett ekonomiskt perspektiv. Så. Ja, det, är, det är samma tema i alla fall som vanligt. Ja. Mm. Och eh, Venezuelas utveckling under 25 år av socialistiskt styre är en illustration av allt detta. Inklusive att auktoritära styren har mer eh, som förenar en som skiljer. Vännerna till socialisten Maduro är numera inte demokratiskt valda vänsterledare i Chile och, och Brasilien. Eh, där Eriksson har, eller Vestor har, alla, alla företagskontroll eh, som finns. Alltså. är <laughs> ja, helt jävla Ja, Amerika, ja så. Som tvärtom ifrågasatt att Maduro skulle ha vunnit valet utan andra hårdföra diktaturer som Ryssland, Kuba, Kina och Iran som assisterar repressionen mot befolkningen. Men brutaliteten är alltså ingen indikation på styrka. Nej, tvärtom. Det är vad regimer tar till som inte orkar låtsas verka för förbättring för flertalet. Ja, men här orkar vi det eller? fortfarande. Det kan du tro. Det är jag inte så säker på att mm. vi orkar. Det är nog många som har gett upp den. Det är många som mm. ja. Ja. ger efter för defaitism. Mm. Kina, Ryssland och Iran är också de stater som vacklar ekonomiskt. Dras med legitimitetsproblem och som många lämnar. Även Kina har problem med statligt driven överproduktion, skuldsättning och unga som överger landet. Ja, de har inte, inga, inga problem med den djupa staten, det har inget av de här länderna haft. Alltså. Nej, menar, vad fan, hur, hur kan unga överge ett land som en stenhård diktatur? diktatur? Jag vet inte. Hur du det fan går det till? Nej, liksom. det vet inte jag heller. Allt fler, Det är men... ja, allt fler önskar nu något annat. Det blev uppenbart i Bangladesh denna vecka. Veckan dessförinnan såg Venezuela ett, en exemplös uppslutning bakom liberalen Maria Corina Machado och presidentkandidaten Edmundo González. Under hela försommaren protesterade stora folkmassor i Georgien mot hur styret under partiet Georgisk dröm blivit alltför förtryckande och Rysslands tillvänt. Det, det verkar ju som att det är nästan så, så det är det det går ut på, att i det här systemet, om vi inte lämnar det här eh, centralbanksystemet, så, så när det blir snävt i ekonomin och så vidare så måste man vända blad helt enkelt och då måste man ha ett rätt så ordentligt förtryck etablerat. Jag tycker det är någonting som lyser igenom här, faktiskt. Ja, för det är ju också, alltså, alla dessa länder som nämns här då, inte minst dessa auktoritära hårdföra diktaturer. Har de en centralbank eller inte? Lyder de under BIS eller? Ja, jag vet inte. Jag tror att det är så, men, men det kanske han glömde bort där då, eller? Han nämner det i alla fall inte hittills i alla fall. Det kanske stod i den delen av artikeln som du tog med. Ja. Det gör det inte, alltså. Och det kommer inte att låta sig tystas. För fyra år sedan idag, den 9 augusti, stal Lukasjenko valet i Vitryssland vilket hundratusentals modiga människor protesterade mot. Många har fängslats, andra har tvingats gå i exil. Inklusive Svetlana ja som vann valet. Hon fortsätter att... Vann valet, jaha, ja. Hon fortsätter att organisera opposition och sprida information om exempelvis de minst 1370 politiska fångar som fortfarande är inlåsta. När den nuvarande regimen faller är de redo att ta över och föra landet i Europas gemenskap. Det är, frustrerande. Det är frustrerande lite man som svensk kan göra för dessa modiga människor som om de skulle lyckas i sin strävan mot demokrati, eller för demokrati kanske det heter, men det ja, spelar roll. Eh, reformer och samarbete skulle göra världen friare, rikare och säkrare. Eh, också för oss då. Men ett välkommet bidrag är den svenska omorienteringen av biståndet. Stopp för stöd till diktaturkramare som regimer i Mali, Mer till Ukraina, motstånd mot rysk ockupation. Ja, ännu en inspiration, men, men också till demonstrationsrörelser i Vitryssland och Georgien. Samveten spelar också roll. Där har vi alla en möjlighet att göra skillnad. Bara genom att se och uppmärksamma vad som sker. Låt inte diktaturernas förbrytelse gå omärkt, obemärkt förbi. Och se framför allt de människor som är som till stora personliga risker reser sig mot förtrycket. Ja, det här går ju liksom att översätta på lite fler sätt skulle man väl kunna säga. Det gör det väl, ja. ja. Det enda egentligen som inte går att översätta på något annat sätt det är just det som du noterade där. Att, ska vi se, i sin strävan mot demokrati, reformer och samarbete så skulle alltså världen bli friare. Jag tror precis som du sa att det är för ja. demokrati, reformer och samarbete som eventuellt kan göra världen friare. Ja. Ja, det här ska jag föreställa en, en människa som lever på att hantera språket. Ja det är ju konstigt. Att... Och sen samvete är ju ett intressant ord faktiskt. Det vi vet som är samma. Ja. Jag vet det verkar inte som att han vet samma som jag vet. Nej. Och du vinner vi på det här med mer. Han kanske vet det men det nämner jag vet ju inte. Nej inte men det pratat. verkar ju konstigt. Du måste han väl göra om man är, är, är en godhjärtad altruist liksom. Han tycker ju det. Ja, men man kan ju tycka det. Ja, ja absolut. Ja, det... men han vill väl vara alla väl i sin upplysningsinsats eller antar jag? Ja, vad skulle det annars vara? Nej. Sen att han skriver fel och att, han, att det är strävan mot demokrati, och bla. Ja. Ja, det måste vara, vara liksom miss... Ja, i arbete, fel i arbetet. Ja. Det har ja. ingenting med ja. för ja. felsägningar att göra. Och ja. den här då, Sabrina, låter som en liksom Ja. Sånt Uk vet jag ingenting om. Ukraina gör vad de behöver göra för att lyckas på slagfältet, säger Pentagon eller Sabrina. Då. USA anser att den nuvarande situationen i Kurskregionen inte hotar upptrappningen av kriget i Ukraina. Och, och ja... Sabrina Singh, är inte det en pirat? Singh, vi har varit inne på det. Jo, Singhpiraterna och Fantomen. Men ja. med det sagt så är Singh inte världens vanligaste efternamn. Snarare tvärtom. Det ligger högt upp på vanliga efternamn här i världen. Det, är det också. Ja. Vi tror inte att det här är en upptrappning på något sätt. Ukraina gör vad de behöver göra för att lyckas på slagfältet. Det handlar om den här beryktade offensiven. Jag, jag har väl nämnt det vid något enstaka tillfälle. Jag tycker att den här äh, kinesiska militära äh, kul kulisskonflikten... Ja, jag vet inte. Du tycker är imponerad hela tiden. Nej, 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 nej. nej. Ja, du känner dig inte helt övertygad? Nej, det gör jag fan i ja. mig inte alltså. Nej, men du är en skeptisk fan också. Ja, ja, faktiskt. Det här, har jag, det här är ju liksom... Du är svårövertygad. Ja, jag tycker det här... Liksom, det ringer lite fel på något vis. Det klingar inte. Det skorrar liksom allting. Jag har förstått det. Ja. Faktiskt alltså. Ja. Ja. Jag vet inte. Men, men man kan ju säga så här också som Paulus säger då att ur ett större perspektiv kan det hon säger stämma. Jag tolkar det som att hon säger att allt går som planerat och frågan är väl kanske då vems plan eller vems planering det här handlar om. Och, och Det är jag ville att hålla med om. Paolo ja, har den där förmågan att och kunna skifta lite perspektiv. och se ja, Det, det, är, trevligt, och det är väldigt trevligt. Bra. Ja. Det, är en, det är en skön egenskap. Mm. Ja, faktiskt. Det, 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 det lär ska gå enligt plan, sägs det. Ja, jag undrar ja. Nej, det gör jag inte. Det gör jag äh. Nä, läs äh, inte. Nej, inte när Kamala Harris och gänget har fifflat med kontona långt i förtid för, för, för att kunna lägga beslag på krigskassan <laughs> i valkampanjen. <laughs> Man kan säga att nu, nu är det med färdigundrat alltså. Ja, herre ja. mig. Ja. Alltså jag och den showen de bjuder borta på inrikespolitiskt i USA den går inte att vackra. Det kan man inte säga. Mm. Och, och Boeings den här fantastiska ja läckan då. Jag vet inte vad man ska säga det är ju som ett skämt. Alltså det där Boeing jag vet inte, är, är det någonting som ska sparas? Det, Eller vad, vad... det tvivlar jag också ja, men Det gör jag också. Alltså. Det, gör jag också. Det, det verkar som det ska bort helt. Då Eller hur, det, verkar, det känns lite ja. som det, ja, det. ska i alla fall inte ja, fortsätta i samma regi. Nej, alltså, nej, det... nej, nej det verkar helt otroligt. Så är det. Alltså. Ja. det verkar mer än lovligt besmittat. Ja, faktiskt. Ja, rymdbranschen, ja. ja. Och, och det kanske är flera astronauter som sitter fast i det här? Så kan det vara. Mm. Just. Och det så. Hodeida... Ja. ja. Hodeida Flods, alltså översvämningar. Ja. ja, och det är ju alltså Jemen det här. Det är ja. översvämningar i Jemen och det är okay. översvämningar i Saudiarabien. Och det är, och det var är... varma bilar Varans. i Kina. Ja. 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 Och jag tänker på det där du sa i början, att i globala skeenden finns det en djup stak. Hur är det egentligen med det här? Ja. Vädret ett sånt. Det man, kan de man manipulera? Hur fan fungerar? Vad är Harp för något? Ja, man, man kan ju säga som, som så här, om du nu kan påverka vädret, skulle det någonsin falla in och använda det mot dina <går> motståndare och så ja, Kanske Kans när man håller på att avslöja att Hela det valutafinansiella systemet är en, ett jävla bondfångeri. Alltså en sketen bluff. Liksom. Och, mm. och när man håller på att bli tagen med, med byxor och kalsonger runt anklarna. Där, alltså, mm. Ja, då... Då vill man då, gärna ha lite balik i världen ja, så ingen ligger alltså, ja. <laughs> mm. ja, Men det verkar ju precis som att det här ser det ut som att någon annan har varit i farten och gör, gör narr av det här så alla ska undra. Ja det är inte utan att man funderar alltså. Men med allt detta sagt så vad fan väder och klimat och sina cykler det är också. Så är det också. Ja. Frågan är ju kan vi som människor påverka det? Ja. Eller inte? Ja. Ja, i, I vilken omfattning? Vilken, mm. ja, jag vet inte. Jag har ingen aning. Men jag vet att det finns något som heter på här i Det får ja. man kan läsa om själv i så fall. Ja. Ja. Är det USA som styr vädret? Det tror jag inte. Då kommer vi dit igen. Finns det en djup stat eller inte? inte? Är det privata företag inblandade i den här forskningen så finns det garanterat patent, alltså materialrätt inblandat. Det kan vi helt säkert utgå ifrån. <laughs> men, men hur fan fungerar det där då? Betalar de licensavgifter till företagen då? För att använda den här teknologin? Det tror jag nog det är med så är uppbyggt va? Ja det borde väl vara? Ja. Ja. Men det är kanske är annorlunda det. Ja, nej, men det, jag, jag tror inte det. Men nej, jag, jag, jag vet, jag vet det. inte mm. man, man kan nog säga att risken att de här företagen i alla fall som har bedrivit forskning har tillgång till den här teknologin. Det, kan vi säga så här, det får vi anse som uträtt ungefär som att eh, den där lilla sagan vi berättade om Investors inblandning i Manhattan-projektet. Mm. Det är liksom logiskt oantastligt det där. Ja. Och Rumänien verkar ju ha liksom... Vad ska man säga? Alltså, de Sitter i Natos garn. Ja, och nu ska de flytta på en, en massa... Ja, kinetisk verksamhet eller jag Ja, det verkar ju som Nato vill förlägga lite centrum någon annanstans. Flyttar det lite mer österut? eller? Ja. Och det ligger ju Rumänien. Ja. ja. Det där är ju konstigt alltså. Och, och Natos... Eh, ja, metacenterpunkt, då kan man väl säga, Natos center eller tyngdpunkt, skiftar österut. Och, och, och ja, de ska ha den största basen Nato alltså i Europa. Mm. Ja, mm. vad ska man säga? <laughs> Utöver det som vi sagt tidigare? Jag vet inte om det finns så mycket att tillägga. Men... Nej, <laughs> det vet jag inte. Och, och ryssarna blev väl inte så glada. Och, och Den ryska senatorn Klim mm. Klimov säger att eh, ju närmare de flyttar den ryska gränsen, desto mer troligt är det att de blir bekämpade i, som primärmål vid ja, så att säga, andra slags förmåga. Ja, jo, det vore knepigt annars. Sen kom det något konstigt, förstår du. I närheten av guldbron, skulle man kunna säga. Ja mm början av kriget kommer att vara hemligt. Just. Det kan man ju säga. Det här kriget har pågått Just. länge. Eller rättare sagt, det har aldrig slutat. Det finns ingen levande människa idag som upplevt fredstid, faktiskt. Nej. Nej. Det för föddes ingen krig här, som... Om det vi... här har gått tillbaka till ja, ja, länge sedan, då har... Det är nånting, alltså. Man, Tänker sig då de här amerikanerna, om man tittar... Ja... När Jay Gordon lider där, alltså det var ju jättekonstigt med allting som har varit där. Det verkar vara, Men då verkar det ju också ändå någonstans som att det har funnits någon form av falang inom den amerikanska statsapparaten som har liksom försökt bromsa de här jävla dumheterna. Mm. Men, men, men själva koordinationen i den meningen har inte varit sådär jättebra alltså? Det har det och det kan man ju förstå för det är med det de har försökt motverka. Ja. ja. Det har varit ja, det kan, länge och det kan, ja, det, det kan inte vara så lätt när, när de sitter hela tiden med informationsfördelar. Ja. Mm. Det är ju det där liksom. Och, och, och att sno den, ja. Spelpjäsen av dem, det, det var väl kanske inte det absolut. Det var ju nästan tvunget ja, att uppfinna inte... ett internet där. Alltså. Ja, men lite så. Utan ett internet hade man inte kunnat göra det här. Det är helt ja. säkert. Det går inte utan en tek teknisk utveckling som ja. liksom är omöjlig att contain, alltså, in, ja, ja, kontrollera. Och då, ja. Alltså, man måste på något vis, måste ju... Jag skulle säga att den här kinesen som ambassadör i Stockholm, han som går bort kontrollen över mm. kinesisk telekommun, han, han gjorde en... Eh, en han gjorde världen en stor tjänst. Ja, en ganska så avgörande insats skulle jag säga. Utan den Även insatsen så hade inte... Hade vi inte det här nu. Uh. Inte på det här sättet i alla uh, fall. Uh, uh, uh. Den insatsen är avgörande för det som har skett efter det. Ja. Uh. Det är inget också. Uh. Så saken Konstigt alltså. Mm. Och den 9 augusti markerar Rysslands militära härlighetsdag tillägnad ryska flottans första stora sjöseger i rysk historia. Slaget vid Gangut i Hanebukten där någonstans, va? Och Man kan väl säga så här att den här, jag har skrivit då den här, den här kommer från ryssar alltså, den här, det, den här texten. Men, men så la jag upp den svenska Wikipedia-artikeln det är ju inte riktigt så att säga. Det är, är lite olika där helt enkelt. <laughs> helt enkelt? Är det så? Ja. Ah. ja. Men man kan säga flaggskeppsfregatten Elefanten då flaggskeppet, hävdar man då. Och, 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 I vilken Peter den store, eller Peter den store förste personligen deltog i ett, tusenta, ett tusentals dödade där och blev och, och Riktigt så heter det ju inte i den svenska versionen. Där är det lite annorlunda formulerat, skulle man väl kunna säga, utan att överdriva det minsta. Alltså. Och, jag vet inte. Skottpråmen Elefanten och, och det är en rödlistad liksom. Skottpråmen där, är det. inget flaggskepp där inte. Nej. Det var ett, något sånt där. Skjut, är det skjut, på... Skjutmål eller vadå? Liksom. Uh... Ja, jag vet inte. Uh... Det... det verkar friseras skottsakt sagt alltså. Mm. Vi ska inte inte vara överraskade efter de ryska uppgifterna om Colin Talbot. Nej, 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 Det verkar precis som att vi har en del att smälta... Revidera. Ja, ja smälta om dem, vi säger som så. Ja, ja, det är Jaha, och, och eh, de ukrainska beväpnade styrkorna håller på att kollapsa. Och det här kommer utveckla sig i två vågor, alltså. Och det är här... alltså inte svensk media? Det här. Nej, nej. nej, nej. Den första vågen pågår nu, alltså. Och Den kommer pågå till slutet av augusti och den andra kommer pågå till november. Och Inga detaljer i saken, men november vet vi vad som händer den femte. Det gör vi inte. Det kan ju bli uppskjutet på något sätt. Men... Jo, men ja, det spelar det ingen roll. Det, det händer Nä. någonting då i alla fall. Så det. Blir det uppskjutet då, ja då kommer det också vara accentuerat att det föreligger ett annat förhållande än att den som de omtalar i ja, fallet då Joe Biden eller Kamala Harris eller vem det nu är. För nu verkar det som att Joe Biden inte har avgått i alla fall. Det är det absolut senaste. Han mm. kanske Ja, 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 ja. Han, ja, dock... han tänkte nalla valkassan helt enkelt. <laughs> kan inte hålla sig liksom. Äh, gamla vanor som så ja, ja, det verkar lite så. Alltså. Ja, ja. ja. Och eh, det här är ju lite sådär halvlarvigt. Om man kör fram någon, eh, ja, ja, vad är det nu är för någonting egentligen. Men med är jag ska förutsätta. Bandhaubits, alltså bepansrat fordon. Alltså, en där och, och, och Den blir påskjuten på en gång, Och på film också. Jag menar, Det, det tyder ju inte på att det är någon större militär genialitet alltså, på marken. där. Nej, det ser ju mer... Vad ska vi säga, Jag höll på att säga, det, ser, det ser ju nästan ut som... Ja, Ryssarna har monterat någon form av, av radiostyrning på den här Kört hit helt enkelt. <laughs> oh. Men Ja... Men man kan konstatera att det är ju såna här saker som gör att du inte blir helt övertygad om de militära <laughs> insatserna. Där borta. Vad, en haubits, vad skulle den göra? Liksom? Men Det kan man också fråga såhär. De brukar inte dyka. skulle. Den skulle ju bara dit i så fall för att bli filmad. Ja, det verkar helt otroligt konstigt. Men normalt sett skjuter man ju förband. Det är det är väldigt sällan haubitsarna är ute och glider runt lite på lite rekövningar. Man kanske har tagit mot från Hamas. Jag vet inte faktiskt. Det verkar nästan så. Ja. Ja, jag vet det. Det är jävligt märkligt, måste jag ju säga. Och, och som sagt... Den... Men det smäller och dönar i alla fall. Det är... ja, ja, det gör det. Och det blir ja. lite bilder i alla fall på det här kriget. men för, för några andra bilder från väst, det ser vi inte så ofta. Nej, de är lite mer sparsamma. Vilket faktiskt får fråga sig. Varför kan de vara till, Hur kommer då? det sig att västbilder bilder inte finns? Ja, men de borde ju för fan jubla och visa hur mycket material som helst nu när ukrainarna bara väller in i Ryssland ja. och lär Putin hur han ska uppföra sig. Ja, men precis. Men, nej, Nej. Vad kan det bero på? Ja, vad kan det bero på? Jag, vet fan inte, alltså. mm. ja. Jag kan tänka mig ett par olika anledningar. Faktiskt nu. Ja, faktiskt. Mm. alltså. Mm. Och, och ja, jättekonstigt. Kina blir förbannade på det här, också, på det amerikanska hyckleriet. Och, ja, ja. Det var allt då. Ja. Det helt. <laughs> De ki Kina eller har det ställt sig ganska klart på den här si på, på sidan. Ja. Oh. Ah, och rys ryska presidenten hävdar att det här var en, en storskalig provokation. Och, och, ja, det kanske ja har... men det säger Pentagon att inte är. Så ja, han har fel. Han har fel alltså. ah, och det här är inte och Det, under, det underlättar inte för fredssamtal, alltså hävdar ryska presidenten. Och, och det är klart... Ihop med Kina då. Ja, ihop med Kina där. Och, och ja. de, här, de, här de är ju hårdföra diktaturer. Som ja, under... ja men de, de här de hundra mannen eller vad det är som återstår. Eller om det inte återstår några alls. Då, eller? Om de ja. ens fanns. För om första de första ens fanns, precis, alltså. Både, ja precis. För... Ja, och USA har uppvisat en hycklande duplicitet. Översätter jag det till då. Efter, ja, när de då försöker föreställa då att man ägnar sig åt återhållsamhet alltså i användandet av amerikanska vapen. När det i verkligheten får då både finansiellt och militärt stöd. Ja det kan man ju tycka är lite konstigt. Och ja... Bara om man är kines. Ja, och, och, ja och då, man kan man säga så här att den här attacken på ryska faciliteter då, blir ett resultat av amerikanernas, ja, vad ska man säga, koken under grytan då eller hälla bensin på elden alltså. Och det säger Li Haidong, professor i kinesisk utrikespolitik. Mm. Ja, det är ju mm. konstigt. Det är konstigt. konstigt. Ja. Helt oväntat. Ja. Och, och Det finns ju lägeskartor och allt sånt där. Men jag vet inte varför, varför håller det sig inte väst med dem? Det är ju liksom, jag vet inte, en flämtande pass i Kivi och... och någon... nej, men han har väl gått i pension nu? Alltså. Nej, han har varit i tidningen. Men det, bara, okay. alltså. men, ja, det finns inget... Alltså, det som jag säger, det är ju intellektuellt dött. Liksom. Man, Helt otroligt. Ja, det har det väl varit för fan sen, ja. sen Rysslands storskaliga invasion började. ja Och Redan det följer ju allting ja. ledligt till marken så det bara snabbt om ja. Ja, ja. det. Är liksom... Och Nato varnar då Turkiet, faktiskt. Ja, det håller fan på tiden. Ja, precis. Ja, det Och det jag. blir konsekvenser om man liksom... Ja, exporterar tvättmaskiner och sånt alltså. Jag ska eller... eller, bli eller. Ja, ja. ja. ja och amerikanskt kopplad hårdvara ja, till Moskva och anklagar Turkiet för att bli ett ny en nyckelpunkt, alltså en nådpunkt. Ja, genom vilken ryssarna får då väster... Länsk elektronik inkluderade processorer med minneskort och förstärkare. Mm. Det där med att ryssarna har dess 400 system. Det verkar eller, eller att eh, Turkiet har. Och, och, mm. och, och ryssarna då. Och att, ja. ja men det kanske ja. inte spelar någon roll. Alltså. Nej och det spelar ändå mindre roll att de fick köpa det efter och skjutit ner det dessutom. Ja, SU-24. SU ja, SU ja. ja, det där är konstigt alltså. Och det är den här jävla Axelrod som är i farten igen. Här, från Amerika sida eller USA sida. Ja, ja jag undrar ju om det finns en djupståt. Ja, jag undrar också det alltså. Birre undrar om hon inte missminner sig. I fråga om det fanns. Birre är nog fortfarande en han. Ja, Birre kanske fortfarande Ja, en ja, okay, ah, ja. Det är i Göteborg som man inte Birre. Ja, I Sverige heter man Birgitta då. Okej. Det är Birre. Birgitta aldrig. jag aldrig hört. Ja. ja, ja. ja och då, i alla fall då, vitvarorna där de exporterats under Tyskland hela kriget. Och, men han kanske har fel. Alltså. Det är klart att det är olika. Det är klart han kan. Det har han! <laughs> ja. Nu är det märkligt tyst om Eriksson och Eriksons roll i det här, tycker du inte det? Nej, jag tycker inte det är så märkligt men... Nej, nej. Det är ju för att jag ser på världen som man gör. Men nej, nej visst, visst. Ja. Man kan ju absolut tycka liksom att man kommer igen nu, har, har, har världens ledande telekomföretag Ja. Någon som helst betydelse i de här sammanhangen. Ja, det vet man ju inte. Ett företag som har funnits sedan 1870. Mm. Fan, sex, sex, tror jag. Eller åtta, sex eller åtta. Ja. Ja. De här ja. som, som är ett av två företag som är kapabla att bygga de här 5G. Mm. Men är inte ett ord. Och det andra är Nokia va? Nej, nej. Det var det. He hej. Ja. Så skapades ja, Just det. Just det, det var ett som är utsparkade härifrån för att de är en säkerhetsrisk. Ja, just det, Så var det, Så, <laughs> ja. ja. Men just... nej, det. Nä, ja. nej, nu ska vi vara, nu ska vi vara snälla. Ja, jag vet inte. Alltså. Det är jättekonstigt. Alltså. Mm. Vi kontrollerar Ericsson som hör vad alla säger. Ja, faktiskt hela internet som går på våra grejer. Mm -hmm, mm -hmm. Ja, och har någon kommit på något bra så har vi snott det samma dag. Vi har gett världen dess blågula färg för vi, vi är familjen Wallenberg. Ja, Conny. Och... Vi kommer till Eriksson och Wallenberg också vad lida, men det är fortfarande för tidigt för resten av världen. Ja, det kan man ju säga alltså. Ja. Det är inte för tidigt för oss här. Nej. Faktiskt alltså. Det börjar fan bli för sent mm. nästan för många. Ja. Och. Mm. Och, och det avslöjas mer och det avslöjas ännu mer. och mm. Vad som ja. har pågått förut. likspapperna alltså, får en helt annan innebörd. Det här med DNC alltså som Richard Nixon beordrade inbrott i, som han inte ens kände till. Alltså. Men han... Det är fan bra att gjort! Ja, men J. Gordon Liddy kände minsann till det. Där. Men han var ju... ja, ja. Det var ju väldigt, väldigt märkligt. Mm. Och, och de här... Ja... Äh, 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 Elsberg där. Mm. Vietnams roll i kalla kriget. Mm. Som inte var så jävla kallt i början i år. Nej, det var mm. den inte. Nej. Under ett par decennier. Ja. Ah. Mm. Just det, ja. mm. Undrar om det här ska visas upp. Hörru. Det undrar du inte alls. Det. Nej, det gör inte. <här> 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 Faktiskt. Nej. Den är ingen som går på. Ja. Ja, det här är konstigt alltså det här. Eh, jubilerar det där. Vad heter den? Återkommande. Den här, den här nyheten har kommit flera gånger nu av någon anledning. Som, och det har alltså att göra med det här med 50-årsdagen på Watergate-affären När den blåser upp. Då, som egentligen handlade om att man måste göra sig av med Nixon. Det där gick inte alls. Mm. Och, och det hade med massor med olika saker att helt... göra. Ja, det var, ja. Det, det var många flugor mm. i en smäll med Nixon. Ja, det var det. Och, och det var när man skulle sopa igen det här. Uh, med en liten uh, extra igensopningsoperation helt enkelt. Och höll på att göra en massa inbrott och grejer som man inte kunde ha gjort. Då. Det här är ju jättekonstigt. Det finns en intervju med Tucker Carlsson där som ja, på ett förtjänstfullt sätt berättar om det här med Watergate-affären mm. Mycket bra. Lite ja. drygt två timmar Lyssna lyssna på ja. gång. Ja. Riktigt bra. Ja. Klart lyssningsvärd. Ja, faktiskt. Mm. Mycket För det där är fan en, en stor pusselbit i hela detta. Ja, det det. Hela, ja, hela hela Nixons presidentskap kan man faktiskt säga. Ja, det kan man faktiskt säga. Hela hans karriär. Och vet du vad? Ja. Om inte jag har helt fel så tror jag till och med Donald Trump har brev från Nixon. Ja, det tror jag också. Kanske Trump känner till lite grann om det där. Ja, kanske. Du vet man ju inte. Nej, det gör man inte. Speciellt inte om det inte är allmänt känt. Nej, precis. Det har vi. Ja, Då vet nej. man ju absolut inte. Nej, men precis. Ja, han så... kanske känner till det där med... med... Ja, vad ska man säga egentligen överraskningsmomentets roll i militära doktriner? Det, det är inte möjligt. Mm. Då, då måste man nästan ha informationsfördel faktiskt. Det är Svår, svårt att, att, att nå överraskningsmomentet utan informationsfördel. Om den andre känner till vad du ska göra, alltså, nej men det blir fan ingen överraskning, jag lovar det är helt säkert. Nej, det är lite som det där med julklapparna som man har köpt i Sverige. Ja, det är exakt så. Ja, väldigt Men det går bättre det, med fullsålda Ja. Det kan man köpa till Sverige. Ja, det kan man göra. Ja. Mm. <laughs> och bli överraskad. Alltså. Ja, ja, precis, precis, precis. Alltså. Ja. Och, och Vladimir Putin gratulerar alltså presidenten till socialistrepubliken i Vietnam, Vietnamkriget. Mm. Det var ju någonting med Vietnamkriget och, och att det egentligen var ett CIA-riggat, ja CIA-riggad teater. Några papper som skulle komma ut där va? Mm. Och, och det där blev ju jävligt konstigt alltihopa. Jo, mm. ja, det blev panik i vissa lägen. Mm. Mm. Ja. Som sagt igen, jag rekommenderar verkligen att lyssna på den intervjun som mm. Man kommer inte ihåg vad han hette den här snubben han gjorde. Det, men... Uh, men han, bo... han bo... Ja, visst, det jur... var ju ja, jurist högt upp. Han försvarade till ja, han ja, Reagan men... också i de här sammanhangen ja. rättsligt. Ja. Ja. Det där var ju väldigt konstigt. Ja. ja, både Nixon ja. och Reagan. Så. Ja, det verkar ju ha funnits någon form av konstellation där över tid. Som ändå har förstått problematiken med det här. Men det verkar ju precis som att, att eh, det har hela tiden varit eh, hållhakar. Det har varit... Eh, ja, det, ja, vad ska jag säga? Hållhakar, svek och Ja, men någonstans jag såg att man drev bordell också. Bara med eh, syfte att, att plocka hem på ja. hållhaka på olika politiker. Men det har bara skett en gång? Att de ja, ja, ja. ja, naturligtvis. Alltså. Så. Mm. Och i Libyen där, nu skojar man lite där från rysk sida då, så och, ja. Eh, ja... Det här handlar om Kalifa Haftar. Ja, med Tobruk där. Och Libyens största ålder. Det har varit liksom delning där i Libyen. på något vis Lite oklart vilken sida som jag var och vad. Man har fått hänga i luften på något vis. Ganska lång tid. och andra sidan så var det rätt länge sen, det här med Gaddafi. så Det har väl varit meningen att man ska kunna plundra det där. Och då känns det lite grann som att det här ryska stödet det haft där det gick ut på att man inte ska demolera hela jävla landet. Och, ja Men det har man ju gjort i ganska stora delar redan. Mm. Så. Det verkar som att Ryssland har fått gå in, gått in, fått gå in och stabilisera läget. Alltså. Ja... Mm. Och, och som sagt, naturligtvis ryska officiella kännagivande från försvarsministerierna, där de är ju... Ja de, de handlar helt enkelt om situationen i Ukraina. Sen kan man tycka om vad man vill alltså. Och, och man berättar i ett här då om hur det här, ja. Sammantaget sen då fientliga började i kursriktningen uppgick fiendens förluster till 660 militärer, 82 pansarfordon och inklusive åtta stridsvagnar. Åtta pansarbandvagnar heter de, pansarvagnar, Sex infanteristridsfordon, 55 pansarstridsfordon och ett eh, barriärtekniskt fordon. Operationen för att förstöra finens enheter fortsätter. Och ja, vad fan ska man säga liksom. Så där står, står det. Ja, ett, då, de verkar ju ha bra koll på, ja. på vad de gör. Ja, eller jag... så ljuger de ju hej vilt. Ja. <laughs> Och... Det är ju jävligt Vad ska vi säga? Det är precis siffror. Alltså. Mm. Och Australien är på väg att bli nästa Ukraina för Kina då. Och han är en journalist som heter Kozak eh, Uttrycker oro över det ökade amerikanska trycket och närvaron i landet. Faktiskt, ja. Men, men, men egentligen så är det väl så att eh, som gammal kronkoloni och medlem i oh. mm. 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 Så är det väl inte kanske USA. Som man... mm. ja. Har de telefoner där tror jag. Mm. <laughs> mm. De har ju fan ubåtar sedan 80-talet också. <laughs> som man fick förlänga också. Så är det. Mm. Det var ju tur, tur, tur att själva förlängningsprocessen fanns beräknad redan. Ja, så det... <laughs> För vilket fint pris alltså. Mm. Ja, ibland ska man ha åt huvudet. Så är det ja, ju. Ja. ja, det där är ju konstigt. Och du ser, den där har kommit med många gånger tydligen av någon anledning. Ja, två gånger. Ja, ja, jag har hittat tre här nu. Efter Jaha, konstigt. Ja, det verkar det det ja, jag Ja, ja. Och den här valsgubben där som ljuger att han var ju aldrig i Afghanistan ja. och det är ju till och med straffbart det där. Ja, ja, ja. Dessutom anger han väl fel eh, grad. ja precis också. Ja, så, vilket också är straffbart tydligen. Ja. Faktiskt ja. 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 ja men det finns ju lite att ta på. Han ska, ska valsa runt det nu vi är klart för, att, för att exponering. Ja. Men det är exponeringsvals den här. Mm. Så ja, han, är jävla, han, han, han är som gjord för att plockas bort alltså. Ja, ja. Men han har som sagt tillgång då till partikassan. Mm. Mm. <laughs> och utan den står de så tämligen slätt alltså. Ja det är det med politik utan ekonomiska medel va? Mm. Mm. Ja lite så va. Lite så ja. Ja faktiskt. Och F16-planen har synts då runt Kerson. Ja, jag vet inte ja. vad man ska säga om. Ja, man kan ju säga att de är värda miljoner rubel. Ja, på marken är mm. ja. <laughs> ja, de är värda miljoner rubel om de går sönder. Så de går sönder på marken eller i luften. Så kan, alltså, så kan man säga Så kan man säga. Ja. Vi ja, får se hur långvariga de blir. <kör> ja, faktiskt. Och när vi väl på se det kan vi inte ens vara säkra på att det är sant. Ändå så. Nej, precis. Maduro där påstår att eh, svart, eller Ja, X kommer att bli svart under tio dagar. Kan det vara de här mm. 10 days of darkness? då? Det är ju inte den sista tanken som dyker upp i skallen. är klart. Men... Du, Om man ska bekämpa den globala djupa staten kan man globalt bara då? Eller så kanske man måste anpassa situationen till varje respektive land? Och utvecklingen i respektive land måste hållas i takt med utvecklingen i övrigt och det måste växla hela tiden. Kan det vara så, tror du? Ja, ja, det sista alternativet låter mer troligt i mina öron. Men... Ja, det måste vara så. Det, det, det är lite lätt att tänka så här. Om, ja, nu naturligtvis. Vi kan stänga ner hela på ja, år, tror att att det, Många tror ju liksom att på den 5 november, sen är det bara grönt allting. Det är helt säkert ja, att okej. de som ingår i den djupa staten så där, de är inte benägna att lägga sig ner och dö den 5 november 2024. Var helt säkra på det. Alltså. Så man ja, måste vidta det, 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 mått och det, det, steg det. Alltså, ja, i, i en noga, alltså noga utmätt och avvägd ordning relativt övriga utvecklingsförlopp för den här entiteten i djupa staten. Det måste liksom matchas in alltså. Det går inte att tro att det liksom... Det blir, då blir det kaos och det är det de vill ha alltså. För att ja, undvika ja, det, det här kaoset ska inte... Nu är vi inne i det här kravallskedet eller vad man ska säga men det kommer inte bli så att det är kravaller oh, överallt go. på hela jorden he, och, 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 och sen kommer... Det är någon med, med puker och trumpeter och, och skriker att nu är det... Är, ja, nej, det, det kommer inte fungera så. För det här bygger alltså på den förändring vi vill ha med oss bestående. Den bygger på vad den allmänna medvetna medvetenheten har hunnit bli. Alltså. Det är liksom vad det handlar om. Jaha. Och, och jag skojar väl till det då lite grann och tyckte kanske Trump planerar inbrott på ja, DNCs kontor. Då då. Nu är det ju så att han behöver ju inte det för där har ju funnits folk tidigare. Så, ja, Madame Wasserman-Schultz där till exempel. Hon som saknar sin dator. Ja, ja hon avgick där alldeles innan Rich blev mördad. ja och, Ja, mm. någon, ja, Det viskas i, i korridorer om att planeringen för det där mordet fin finns i den där datorn. Är det så så det är det ju tråkigt för ja, den Och den här serververksamheten som bedrivs där på sidan om. Den finns också med i det där. Då. Ja. ja. Och sen får, jag, sen får jag lust att bara skrika Arne, förstår du. Det är idrott och vardag och doping nu igen. Ja, ibland är det svårare än annars att inte säga vad var jag sa. Ja, det kan man säga. USA, för, för, det är jättekonstigt, alltså, förstår du. Nej, jag hade ingen aning. Ja. USAs antidopingbyrån USA har låtit flera dopade idrottare tävla vidare i utbyte mot att idrottarna gav dem information. Alltså rena brottsprovokationer eller ja, infiltratören eller vad man nu ska säga. Ja, det också... Jag tycker det låter som en, en stingoperation. Ja, men lite så. Det är ju fullt möjligt att det är så det här beteendet skyddas rättsligt. ja och, och man kan ju bara tänka sig hur eh, det skulle kunna bli om, om... Ja, men det här är ju mycket speciellt alltså. I utbyte mot att idrottarna gav dem information, det avslöjar nyhetsbyrån Reuters. En direkt överträdelse av antidopingreglerna skriver Wada. Den amerikanska antidopningsbyrån och den internationella antidopningsbyrån Wada har varit på rejäl kollektionskurs den senaste tiden. Anledningen är att USAs chef Travis Tiggert har varit öppet krigisk mot hur mörkar de kinesiska dopningsfallen som togs inför Tokyo-OS eh, Tokyo 21 Alltså avslöjades först i våras. Nu har nyhetsbyrån Reuters avslöjat nya fall som knappast, tar, eller knappast lär förbättra relationen mellan de två organisationerna. Och Den senaste nyheten handlar om hur har tillåtit amerikanska idrottare att tävla vidare, behålla prispengar och inte avslöjas offentligt i utbyte mot samarbetat med USA. genom att ge dem information om andra doping, eller dopningsförbrytare. Mm. Och, och Vem vet, alltså? Kan det vara så att det har funnits, och kanske till rent av finns alltså. Jag gör någon koppling där till, till, till... att Man i det här försöker avslöja att man nästan från alla länder håller på på det här viset. Det har varit liksom ett utvalt gäng där. Mm. Ja, jag vet inte. Jag vet absolut inte. Ja, det figurerar ju uppgifter om att han Mondo där, höjdhopparmondon. Ja, att han har amerikansk medborgarskap. En höjdhopparmondo med amerikansk Han som vann guld där som är svensk. Alltså. Men han sägs vara amerikan också. Jag vet inte om det stämmer. Nej, ja har ingen ja, Jag såg den uppgift där på att, att ja, han hade liksom... Ja, det var något, något konstigt med medborgarskap där. Det har jag bestämt för mig. Alltså. Han kanske har dubbla medborgarskap. Ja. Det är ju populärt ibland. Ja. Jag vet inte faktiskt. Ja. Han är i alla fall född Duplantis där 10 november 1999 i Lafayette, Louisiana, USA. Ja. Och då är han väl amerikansk ja. medborgare. jag förstår så flöts ja. du där, så, så ja. blir det väl det. I alla fall om det begär så. Med, med svenskt och amerikanskt medborgarskap. Ja, mm. Men USA ja. vann ingen guldmedalj Det är ju lite udda Ja eller hur? Ja. ja. Men alltså, man får ju välja vilken identitet man har så. Ja. Man får ju till och med välja Vilken jävla tjuv man har så jag ser inte problemet riktigt. Nah. <rökt> det verkar konstigt. <reg> hmm> Jodå, för all tror du det, har det väl... att, tror du det har med något att göra det här? Alltså? Jag tror det har med något att göra, <rökt> inte minst med att med, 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 sätta myror i på folk. Så de för mm. det, lite. Ja. det här är i alla fall en direkt överträdelse av internationella doping, antidopingsreglementet och USAs egna regler skriver man då i ett uttalande. Och vad är alltså Arnes alltså? Det är arne -gänget. Och Usada säger enligt Reuters att deras regler är nödvändiga och, och tillåtna. Eh, och att de vill fortsätta arbeta på det här sättet. Något som VADA inte alls håller med om. Nej, jag förtänker om det skulle komma ut att eh, Arne uppfann det här med att eh, Svenska friidrottare och simmare skulle ligga på universitet i USA för då gick det inte dopingtester dopingtesta dem. Och då tänk om det skulle komma ut, i redan allmänt känt? Ja, det är väl inte känt så här på tidningsnivå. Men då kan man ju tycka då att det, det sy syns ju lite märkligt då att en sån figur ska ja, vakta hönshuset sen alltså. Det är liksom... Mm. Ja. Mm. ja. Ja, det här är ju jättekonstigt alltså. Och vilka idrottare handlar om? Det är inte känt, men bara skriver att de känner till ett fall. Ett fall? Ja, med en idrottare som tävlar på internationell nivå och kval till OS. Man kan nog säga att det, det finns nog militära underrättelsetjänster som vet betydligt mer än så. Det är inte helt omöjligt? Jag tror idrottsvärlden är lite för stor för att släppa vind för våg sådär. Givetvis. Ja, jag tror det. Ja, ja. Ja. Speciellt dessa informationsrörliga tider. Mm. Det verkar som att Sverige sitter i skiten där ordentligt. Det kommer ja, så... jag, med. Ja, så att många, jag vet i alla fall är det en helt bra skock med människor som blir jätteläsna över att det där jävla spektaklet. moraliska hycklerit som liknar för ingenting. Alltså. Det är bara sämst, liksom. Ja där också som sagt då. Ja. Mm. Och, och dråpligheterna vet ju inte några gränser då när USAs president eh, <hör> borde ha visst inflytande över centralbanken. Och Federal Reserve. Han borde i alla fall få ha en åsikt. Tycker någon ja. ja, ja, ja. <hör> och det, det man som president i USA ja. så borde man faktiskt få ha en åsikt om mm. det Ja. <laughs> Trump argumenterar för att hans instinkt i många fall är bättre än centralbankschefen Jerome Powell. Så Det kan man väl nästan säga med avseende på att de har helt olika målsättning med, med det här. Och Det är därför man blir lite, mm. så lite halvtrött. Alltså. Ja, men ni vet Det det här kommer ju bara gå över och gå vidare. Nej, det är inte så det kan bli. För det här kommer tippa rätt många bankers balansräkningar. Ja. Skuldmättnad är skuldmättnad. Det är vad det är. Liksom. Ja. Och det här bygger på monetärmekanisk fundamenta. Och två i ja. Och Sen kommer de rulla in ditten och datten. Och nu börjar jag känna liksom att... Men helvetes jävlar, alltså. Det, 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 är, mm. det är fantastiskt. Alltså hur, hur är det ens möjligt att ha missat det här? Ja, alltså. du... Nej men Det är konstigt. Ja, ja, ja. absolut. Mm. Men än konstigare är då liksom den här... Ja. Den här viljan att hänga fast, som jag varit mm. inne på förut, mm. Åh vad kast det kommer att bli! Ja det kan inte bli bra! Ja. Det är möjligt. Det är svårt att tänka sig! Alltså. Det kan bara bli sämre och dåligt! Mm. De verkar bara kunna tänka, men man ska alltid liksom, ja, vara beredd på det värsta men hoppas mm. på det bästa! En grej som jag tror det är lite svår i pedagogiken i det här folkbildningsprojektet. Det är liksom att vi är på så otroligt olika utbildningsståndpunkt i gällande allt ifrån den själsliga utvecklingen till monetärmekanisk förståelse eller geopolitisk analys. Då. Absolut. Och, och man får ju liksom laga efter läge där på den opinionsbildningsmarknaden där man befinner sig och det är som jag brukar säga och det är ju tacksamt att sitta här med Folk som vet vad de här gruvorna med Boliden och guldet och Tandguldet och Statens offentliga utredningar 1909-20 och så vidare. Och, och, och det, det gör ju inte Grock alltså. Nej, men det kommer nog. Det kommer nog, eller så gör, gör Grock det redan. Och, och... Det, det låter väl som det mera troliga men det ska liksom inte portioneras ut på det sättet för då kommer folk hoppa, hoppa över en massa mellanled i kunskapsinhämtningen. Det här måste gå i en viss given takt. Mm, ja, och, och Donald Trump har vid flera tillfällen då vädrat sin frustration mot Fed. Men Frågan om centralbankens oberoende oh, är laddad och splittrad. Det republikanska partiet. Och det, ja, faktiskt. Mm. Nu gäller det att vara kall här. Och Det, det får man ju säga att han, han, har, han säger att han har tjänat mycket pengar. Jag var väldigt framgångsrik, säger han. Och Det kommer jag appellera till många människor att tycker att det är bra. Då, då så vill jag också mm. Ja, visst. Jajamän. Men, men ja, man får ta... ja, Ja, man får ta de argument som biter lite grann och så får man laga efter läge sen Efterhand handresan och skriver vidare. Så kan man väl säga. Man tar vad man har. <laughs> ja, och... Ja, det är sanningen jag är ute efter och sanningen har aldrig skadat någon. Eh, vad som skadar oss är, är motståndet och självbedrägeriet och, och ignoransen Marcus Aurelius, Roms kejsare. Mm. Ja, och jag var just inne på det lite grann. Va? Mm. Men det, ja, ja det, är, det är liksom som gjort för att gå i varandra, så där, alltså. <laughs> det är en, alltså. Ja, det är ena. Så ja. uh, Håkon den sjunde Queen Maud. Uh, och kronprins Olav 1911. Norska kungahuset, Ja, uh, Det kan ju mm -hmm. vara värt fundera på. Norska. Varför, varför är det monarki kvar där? Varför är det monarki i Danmark? Uh. Man kan nästan se det som ett tecken på att det finns Investor där. Men varför var Finland ingen med då? Ja, det stökade Ui, till sig med ja. Ryssland där alltså. Nej, det var så. Mm. Nej, in, kung. Innan, innan hade de ju svensk mm. Mm. Så då behövde de ingen egen. Nej, <laughs> <laughs> just det. <laughs> så praktiskt. Ja. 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 Den där drottning Maud där. Mm. Hon är lite intressant i geografiska sammanhang. Kanske inte minst nu när vi kommer till det här med ja, teknologisk utvecklingsnivå i samhället. Så kan det nog vara. Det, nog vara. det fanns mm. ju en operation som hette High Jump där med amiralen Ja Ja, och sen, sen var det en story där med, med invasionen av Norge. Va? Och sen mm -hmm. var det någon form av annektering av drottning Mauds land. Och sen var det någon polarexpedition där med, med en tysk båt som heter Schwabenland. Tror jag. Mm. Det finns till och med ett geografiskt Schwabenland. Ja. I trakterna och Ja, Det kändes ju som att själva kronologin på det där i, i alla fall i någon blygsam utsträckning antydde att eh, det här kan ju vara planerat. Ja. Mm. Ja, för det fanns ju andra kopplingar där till Tyskland då. Han hade ja. väl Hedin där, han hade väl något sån här Sven Hedin-institut va? Och Hedin skrev alltså Borgårdstalet till Gustaf Ja. Just det, men alltså han var nog lite politiskt Och Han no. var ju stor eller Han blev, var ju en väldig hjälte för både Hitler och Himmler. Där. Ja, just det. Och, och först, Anna Nerver-projektets första expedition gick till Sverige. Okej. Okay. Ja, jag vet inte. Ja Nej, det är inte lätt att veta. Nej, och, och Israel där vill, vill ja, avlägsna norska diplomaterna. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga alltså. Nej. Man kan säga, man kan säga utöja Ja, Ian säger, har inte Norge ställt till det så det räcker? Jag säger bara Hauge. Ja, precis. Ha, okay. Norska motståndsrörelsen där. Ja. Sen var det någonting med Israels kärnkraft också. Va? Ah. Det var ju det. Mm, konstigt. Den Norska motståndsrörelsen de styrde ju den Norska motståndsrörelsen från Stockholm på telefon. Jo. Mm. <laughs> no. Ja, jag vet ju inte, men det låter ju som att det skulle kunna... Det kan ju vara... Jag kan uppfatta saker fel alltså. Det är inte så möjligt. Alltså. Nej. Det är, så kan det vara. Ja, kan det, vara. Det, det ter sig ändå mindre slumpmässigt än vad ja. många vill hävda. Att jag vet inte. Du kanske inte borde gå och prata med någon alltså. Ja. Söka vård för att man våndas över sammansättningen i sin aktieportfölj. Nu har det brunnit i proppskåpet. Ja. Det har varit skakigt på börsen de senaste dagarna. De senaste årens inflation har gjort att medelsvensson har blivit fattigare. Bostadspriserna sjunker, semesterresor kan behöva ställas in och nu, nu, nu skakar det på världens börser. Och Många spår, eller småsparare tvingas se röda siffror på kontot. Och, och, och vad händer egentligen där om man har belånat sin aktieportfölj där då? Och, och För att köpa nya aktier så börjar det sjunka kursen. Då finns det något som heter marginalsamtal. Eller... Så, det, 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 liksom, då, då säger banken så här att ja, måste vi ha in mer säkerheter på det här lånet också för att börja sälja av. Och det får det effekten, då får det effekten att ja då blir det tvångsförsäljningar alltså. Det mm. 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 ja, där är det konstigt. Jag undrar om inte lagen har någon liten twist med det här. Jag mm. <laughs> undrar, det är så lite. Ja, jag vet när han gjorde det med Hardrock-aktierna. Då stod det i tidningarna att han använde rättssystemet som ett bollträ. Ja. Bli... Men, men tänk om det är fler som kan använda det som bollträ. Jag tror jag Är det. För en annan gång så, något, att, sagt, en, en annan så att jag inte... CJ... Carl-Johan heter jag egentligen. Så. Ja, och CJ kallas sig, sig för honom. Ja, så, så det här systemet alltså. Det är gjort för att sådana som jag ska tjäna pengar. Inget annat liksom. Mm. Ja. Ja, och det är lite speciellt kanske, kan man ju säga. Det kan man ju. Ja. Speciellt med att det skuld. Mm. Det skuld Flödet fylls det skuld. av experter som råder ISK-medelklassen hur man ska tänka, binda eller inte, sälja eller hålla. Men bland alla ekonomiska tips smyger det sig också in psykologiska råd. Ta ett djupt andetag, fokusera på det du kan förändra. Men om oron blir för stark, tveka inte att kontakta vården. Ja, vad fan ska man säga? Det är ju lite svårt det där alltså. Kontakta vården. kan de höja kursen då? De ringer till banken och det att nu är han ledsen, nu får ni fan sluta. Vård av dålig kurs alltså. Det kan hänga kvar och bli ett växande problem hos många. Och det är då det blir till psykisk ohälsa säger Martin Forster, kvalitetsansvarig på KRI till TT. Eh, apropå att många förlorar jobbet och måste flytta. Kry heter det. Ja. Mm. Naturligtvis finns det människor som lider av katastroftankar och som triggas av rubriker om bostadskrasch och massarbetslöshet och som behöver terapi för det här. Eh, men de flesta som känner en klump i magen när de ser slutpriserna på hemmet, Hemnet behöver inte söka vård. Men ja, det är väl bara en tidsfråga innan även räntenivån skulle bli en fråga för psykologerna. Sen flera år tillbaka finns eh, ja, en tendens att kalla helt normala men otrevliga känslor för som besvikelse, ilska och irritation och uppgivenhet för ångest. Eh, det, ja. det, det leder till att språket förlorar nyanser. Värre är dock att det öppnar upp port för att patologisera fullt normala känslor som inte kräver vård. Känns det snopet att aktieportföljen tappar värde? Du har ekonomisk ångest. Är du missnöjd med miljöministern? Klimatångest. Känns det stressigt när sommarledigheten drar igång och resor och socialt umgänge ska planeras? Då har du semesterångest. Kalla in kuratorerna. Faktum är att det inte tycks finnas någon typ av själavånda som inte kan mildras av råd från experter. Eh, ja, jag vet inte. Eller kan det mildras av råd från experter? Kanske det är bara liksom... Jag vet inte. Det låter lite grann som att inte gå till rot. Med problem jo, det. Mm. det kan absolut hjälpa att prata med andra människor, det tror jag nog. Va? Men om ja, inte de kan visa det till roten på problemet, vilket är du själv naturligtvis. Mm. Ja, undrar varför det kommer in i Expressen nu? Det är väl det, det jag sitter och tänker, så att det kommer sånt nu i Expressen. Ja. Ja. Faktum är att det alltså inte finns någon typ av själavånda som inte kan mildras av råd. Av experter. Det finns alltid råd att få av experter. Alltså. Och, och, och det verkar ju konstigt att alltså, psykologer får svara på frågor som ärligt talat borde ställas till en moralfilosof eller i ett samtal Bara att ordet moralfilosof börjar användas. Och, och jag vet när jag började använda ordet moralfilosofi då mm. vet jag liksom att då, då blev det ett unisont skri på nätet alltså. Nu har du hittat på ett nytt jävla ord här alltså. Jag det, skrev vi det, det, det som beskrivning på mig ja, det, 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 själv. Alltså, ja. Nu har, nu har Norbergianskan slagit över helt enkelt tyckte folk. Ja, mm. och, och det är ju konstigt alltså. Eller ett biktsamtal med en präst. Kanske är bra. Jag har varit otrogen med min mans bästa vän i 20 år. Hur gör jag för att slippa skuldkänslor och må bättre? Ja, alltså? Kan man invända då? Offentligheten är ju fylld med, fylld med så mycket konturlös rappakalj att det varken gör till eller ifrån. Men terapihysterin hy för med sig reella problem. För det första är att den riskerar att göra människor handlingsförlamade och vaggar in folk i en falsk föreställning om att problem handlar om inställning när det är frågan om omständigheter. Många har haft det ekonomiskt tufft på senare tid men det kräver en privatekonomisk och eller samhällsekonomisk lösning. Eh, inte ett besök till vårdcentralen. Det är trots allt inte 1992. Eh, I alla fall inte än. Ja, 1992 lär det inte bli på eh, länge men, men situationen som var runt 1992 jag vill nog påstå att det är en mer lik situationen kring 8-9 där. Men den här gången kommer ingen räddning för systemet. Mm. Nej, det ska försöka mjuklandas alltså. Det är det man har tänkt. 92, jag förmodar att de tänker på det. det är ju Sovjetunionen som faller samman. 91-92. Ja, lite. det också. Mm. Mm. Eh, värre är dock att sjukdomsstämplandet av livets alla kval är kränkande mot människor som faktiskt lider av reella psykiska sjukdomar. Järntumör och förkylningshuvudvärk är inte typ samma sak. Eh, och Det är inte heller stress över grillkvällar och sjukdomar som bipolaritet och depression. Om alla skulle följa råden som experterna ger skulle sjukvården kollapsa imorgon. En del behöver gå och prata med någon, andra behöver bara radera Avanza-appen. Mm. Ja, vad ska man säga? Ja, igen. Alltså, Den här artikeln kommer alltså i Expressen nu. Ja. ja. Och den inkommande banglades bangladesisk premiärministern har kopplingar till CIA och, och ja, vad ska man ja, det säga? Det tror fan det. Är, han ja. är ekonom och dessutom fredsprisad av Nobel. Mm. <laughs> Hallå. Ja. Mm. ja, jag vet inte alltså. Nej, det är klart man inte mm. Men som sagt det var Nobels fredspris har han är ekonom är han tydligen så. Ja. Och han verkar inom ett område som är Ja det är tamejfan ett kärnområde för dagens djupa mm. Det kan man säga så. Det kan man absolut göra. Ja. Och, och, han, med, det, det ligger också det är gränsen ner mot Myanmar och grejer som sagt på tal om kärnområde. Ja. Ja. Indien på andra sidan. Mm. Ja. Och, och, och de Bidenska miljonerna är, är på tapeten här. Det visar sig nu att Hunter Biden fick miljoner dollar från Rumänien för att påverka USAs regering under sin fars vice ordförandeskap. Vice Domstol i USAs justitiedepartement, specialjurist David Weiss har funn funnit i en undersökning att Biden fick avsevärda summor pengar från utländska företag och individer i utbyte mot agerande som lobbyist, konsult eller jur juridisk rådgivare. Hunter Biden arbetade för den rumänska affärsmassan, Gabriel Popoviciu refererad till som GP i, i, i dokumentationen. Då, för att hjälpa honom att undkomma mutanklagelser i Rumänien avslöjade också vice ja, utredning, då, eller kontoret. Där. Beviset för vad den tilltalade gick med på att göra och, och gjorde för GP då då visar på att den tilltalades sinnestillstånd och uppsåt under de relevanta skatteåren som han har åtalats för. Det är också bevis för att den tilltalades agerande inte speglar någon med nedsatt kapacitet med tanke på att han gick med på att försöka påverka USAs offentliga politik och ta emot miljontals dollar, står det i dokumentet. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det här ja, ju Rumänien det var det där Nato skulle omgruppera. Ja, ja, ja. Det verkar lite korrumperat där ja, och Samtidigt överraskar vi med det här David Weiss. Mm. Det är väl liksom djupa statens vinthund. Vad jag har förstått hittills. Ja, alltså, så. Men, Eller förväxlar med honom, men, men... honom? Nej, nej, men alltså. Nej. Det, det, har det är det alla... så. Det är David ja, Weiss. Nej, men, ja, men jag vet inte. Det liksom, man spelar inte de högsta korten. Nej, nej. Naturligtvis Det är bara att notera det. Att när man här kommer ju bara statens vinthund och lägger mm. uppgifterna. Mm. <laughs> Hoppla! Mm. mm. Ja, faktiskt. Det gör han ju det. Ja. Gaspriserna. Ja. Ja. som sagt. Tänka alltså att de gick upp efter kurskattacken. Ja, tänka alltså. sig. Det var nog ingen som hade räknat ut det i förväg. Nej, och, och, och Scott Ritter fick en husis. Det fick han. Då. Ja. Det, fick han. Och det blev ett jävla väsen om det. Jag vet inte. Nej, jag, jag har faktiskt inte lyssnat ett spår på det. Jag har ju lagt upp det på bloggen men jag har liksom inte... Mm. Det där är ju en sån sak som... Så då får de rejda klart, så får du gå några dagar. så kan man nog titta på ja. det och se när röken har lagt sig lite. vad fan Det blir då det. Ja. Mm. det. är en jävla soppa, alltså. Mm. mm. När bovar och bandit gör husrannsakan hos amerikanska medborgare som använder sin rätt att tala fritt. Ja, Det är ju konstigt. Det låter det är... som Sverige, nästan. Har Men mm. inte utan att. Ja. Faktiskt. Och Tim Walls där ja. ja. Han valsar vidare helt enkelt. För att ju länge han valsar. Så länge som behövs. Ja. Naturligtvis. Va? Och, och vad som kommer härnäst då det vet vi inte. Alltså det kan vara allt från Barack Obama som vicepresident till Ja, man byter mm. ut hela <laughs> ja. Ja. ja, vi får se. Ja. Intressanta tider som sagt då. Mm. Mm. Och ja, som sagt, det här med ekonomin är ju inte Demokraternas starka sida. Nej, ja. men å andra sidan, vilket, vilket politiskt parti har ekonomi som sin starka mm. sida? Mm. Republikanerna eller? Jag har inte hört något. Ja, som är imponerat i den frågan från dem men, men Svenskan la upp en artikel i det här fallet om, om mm. vals, rena rena julklappen till oss. Mm. Det är lite känsligt. Ja. Mm. Det är konstigt. Är det är en familj som stöder Trump som tycker det där. Mm. Ja, statliga miljardbonusar väcker ilska. Mm. I Norge då. Konstigt. Han, de säger att eh, han, eller energimarknaden är en mm. pengadriven elitsport. Jag vet inte. Det är den där säcken igen då eller? Ja, <laughs> är... Jag blir bara stum, jag vet inte ens Hur fan kommenterar du något sånt? Energi är en pengadriven elitsport. Säger ja. alltså en som leder norska statskraft. Ja. Okej. Okay. Ja. Ja. ja Men fint, då vet vi ju vad den där jävla säcken innehåller. Mm. I alla fall lite grann. Ja, ja. Vad fan ska man säga, liksom? Ja, faktiskt alltså. Mm. Mm. Faktiskt alltså. Och ville kommer tillbaka här i samband med och, ja, årsdagen på det här tragiska händelseförloppet i södra Kaukasus. Mm. Och det där kristalliserar ut sig nu. Var... Han, han var ju inte ens välkommen i Ukraina sen alltså. Vad så illa? Okay. Ja. Faktiskt. Ja. ja, det är ju lite konstigt. Faktiskt. Ja. Mm. Det blir lätt konstigt i länder som Georgien och det är inte minst beroende på att de gränsar är ett land som heter Ryssland. Ja. Mm. Den så kallade operationen för att återställa den konstitutionella ordningen i Syd-Ossetien Syd resulterade i flera offer, bland annat bland ryska medborgare. Ryssland stoppar det här brottsliga ingripandet genom att genomföra en fredsupprätthållande operation mot angriparen och säkerställa säkerheten för folket i Syd-Ossetien såväl som Ab Abkhazien då genom att erkänna dessa två republikers oberoende. Ja, det är Riktigt så låter det inte här i Sverige. Nej. Det var ryssarna som invaderade och etablerade ja. en diktatur mer eller mindre. Ja. Det är konstigt hur verkligheten Jag kan uppfattas. Ja det är verkligen konstigt som. Alltså. Mm. Han verkar vara något på spåren den här Marcus Aurelius. Jag tycker det ja. Mm. Och det var inte igår han såg alltså. men och se hur långt det var, Nej, långt men det jag var ju... Ja men precis alltså. Va? Ja. Vi har knappt kommit till femmans spårvagn och klivit på den alltså. Mm, ungefär så. Mm. Ja faktiskt. Det är konstigt alltså att det här är... Ja... Konstigt, konstigt. Det är konstigt att så många fortfarande stretar emot en bättre verklighetsbeskrivning än, än de har fått tidigare. Mm. Det är konstigt. Jag tycker det är ofattbart. Ja, det är ju lite grann som att de, sträp... de vet ingenting om det där egentligen men så, sen, så där kan det inte vara ändå. Och de vill inte veta. Nej. Det är det är problemet. De är omedvetna först mm. liksom. Men det är ett som du säger. Mm. Nej varför inte då? Ja, men då tar de till ignoransen. Då blir de, ignorant. Mm. De, tänker inte ta, de tänker inte ta reda på något. Ja, det, alltså vara... bara, det är inte så. För nej, de säger att nej. det är inte så. Ryssland kan, ja, en, inte... kan inte ha fredsbevarande styrkor i ett land. De, nej, de är ockupanter och när USA skickar trupper då är det för att skydda demokratin. Alltså. Ja och Ryssland ska alltså ha... De, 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 de siktar på mm. det... ja. Och det är ju bara att titta på de amerikanska uh, baserna runt om i världen så förstår man ju direkt vilket stort tack vi är skyldiga i USA som mm. håller Ryssland på plats. Mm. Ja, det är så jävla hjärndött så jag vet inte riktigt. Det kan man säga. Det är faktiskt. Mm. Ja, jag har en riktig jävla ja, vanförställningskramare på PM. Jag har hållit på med på nu. Det, ja, det är så. Du är bitter. Därför har du fel. Bara så du vet det. <laughs> ja. Och det ja. Är, är, är inte ett enda sakargument alltså. Vad är det som är fel i det vi anför? Nej? Det är bara fel. Ja. Okay. Ja. Det vet ja. ser man. Ja, ja. Men han, han tycker i alla fall, nu har det gått så långt så han tycker, jag har sagt det att han försöker ringa till med flera gånger. Jag har ju stängt av den funktionen för länge sedan på Facebook. Jaha. ja man försöker ringa flera gånger fast jag har talat om för det, det är ingen idé. Så antingen så är det text som gäller så är det öga mot öga. Mm. Ja, nej. Eftersom han inte kan skriva och sådär så jag är väldigt feg som inte pratar med honom. Ja, ja via telefon. med, hallå eller? Jag tror människor jag har hur jävla mycket tid som helst. och sitta och prata med den jävla människa som skriker i höga skyar för att de inte begriper något. Ja, det är konstigt det här. Faktiskt. Ja. De... Men jag älskar människor. Ja precis. Ja för fan. Ja. Man kan ha dem uppstoppade i långa rader. Man skulle ha dem uppstoppade i yeah, långa det är rader. långa rader. Ja. ja, hon sa det, den äldre upplagan armfält här i sommarnattens leende av Bergman. Så, Så. Ja, och eh, jag vet inte om han eh, Ukraina eller Vinken där, Jag vet fan. Här skiter det alltså. Ja, oh, det har oh, så mycket. Oh. Oh. Ja, den bulgariska armén kommer att träna Uckor och värmakt i andra länder alltså. Ja, det är lite sådär. Mm. Mm. Men jag tror att det är planerat. Jag tror att det här kommer lösa ut sig i tid på ett sätt som kommer att förvåna. Jag tror att det är överraskningsmomentet är tänkt att spela en roll. Jag tror Donald Trumps Trump sa så här att jag ska återinföra överraskningsmomentet i militära doktriner. Jag tror han menade allvar när han sa det. Mm. Mm. För det gäller att veta att allt handlar om opinion. Har man opinion med sig kan man göra vad man vill. Har man inte kan man inte göra någonting. Och, och därför gäller det ju också att Ska man komma någon vart när någon annan kontrollerar stor andel av medierna och såna här grejer. Ja, då måste man etablera den kontrollen över med medierna. Den måste man etablera över tid samtidigt som man bedriver en folkbildning som gör att människor faktiskt har en mer klar bild av verkligheten än vad man haft tidigare. Jo. Ja. Ja. Så är det ju. Ja, <laughs> ja, faktiskt. Så och, är det så. Eh, ja, jag vet inte. Det här. Vi måste satsa på kärnvapen alltså. Ja, ja, ja för fan. Det är vad ni vill alltså och, och då måste vi göra så. Ja, vi ja. kan ju citera Donald igen då. Mm. Vi måste rosta upp till folk förstår de verkliga innebörden av det här med kärnvapen. Mm. Mm. De verkar inte ha förstått det riktigt än. Äh? Ja. Så det är bara att rösta då. Ja, men jag tror som sagt att Uranium One och så att säga signaturerna på isotoperna mm. kommer att vara en poäng som man ska lägga på minnet alltså. Och mm. sen kan man ju minnas att det finns sådana backchannels alltså. Och, och av förklarliga skäl. och, och de var väl inte dummare de som motverkade den djupa statens utbredning och så vidare. Och de var ju uppenbarligen i farten tidigt. Och det fanns ju då i alla fall runt 1930 där så fanns ju han eh, premiärministern Inokaj fortfarande i alla fall. Och, ja, mm. Ivar Kreuger fanns också. Och, och, och Aristide Briand också. Mm. Sen gick det över? För de tre gick det över. Kärna, innan Ja, efter stan 1932 så var det ingen av dem som levde längre. Ja, så är det. Och Elfenbenskusten har... Ja. De, de, de namn, ja, liksom. ja, visst. Alltså, de har ju varit då kolonier sedan 1600-talet och, och fransmännen har varit där. Och Ja, konstigt faktiskt. Nej. Nej, det är inte det. Nej, nej, nej. Oh. nej visserligen så visst, absolut att, att Indien och det, det området mm. det är ett kärnområde men Afrika har inte varit mindre intressant för den i många nej, år. Nej. Så är det också och det gäller Sydamerika med. Ja, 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 ja. Det, också. Det gäller ja. fan hela all, all, alla landområden. Konstigt mm, nog. Ja, konstigt nog. Ja, precis. Mm. Märkligt. Ja. Och EU kräver av Georgien att de skickar legosoldater till Ukraina och inför sanktioner mot ryska federationen, sa parlamentets talman Papuasjvili. Ja. Mm. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga om det här. Längre. Det, det, det blir bra det där också. Ja. ja. Så kan man säga. Men man kan ju konstatera att Georgien verkar ju vara på tapeten i alla fall har varit i ja. Den där ja. Ja. I och varit ett tag. Gränslandet till Ryssland upp Kan man ju fundera på vad det kan bero på. Då? Mm. Mm. Faktiskt. Sankt Georgskors. Ja. Vicepresidenten för Rysslands säkerhetsråd, Dmitrij Medvedev eller Medvedev, kanske man ska säga egentligen, men jag skiter i det i Sverige. Anser att efter attacken från de ukrainska nazisterna mot Kurskregionen är det nödvändigt att lära sig en allvarlig läxa. Det är dags att uppfylla vad generalstabschefen Valery Gerasimov eh, lovade till överbefälhavaren, nämligen att han hänsynslöst kommer att besegra och förgöra fienden. Med det, vi, med, med det vi är vi övertygad. Den speciella operationen måste få ett öppet, en öppet extraterritoriell karaktär. Det har upphört att vara en operation för att återlämna våra officiella territorier och straffa Ukrona, journalisterna, eller ukron Ukronazisterna ska det vara. Kanske. Ja, mm. Det är möjligt och nödvändigt att åka till länderna i det fortfarande existerande Ukraina i Odessa, Kharkiv och eh, Petrovsk och Nikolajev och Kiev och så vidare. Det bör inte finnas några restriktioner när det gäller, att, gäller vissa erkända gränser för det ukrainska riket. och Nu kan och bör diskuteras öppet utan skam eller diplomatiska bugningar terroraktioner och Banderas anhängare borde ta bort alla tabun från detta ämne. Och det skrev han på sin telegramtjänst. Han önskade tillfrisknande åt alla sårade och evig vila åt de döda, soldater och civila. Det bästa minnet av dem är vår noggrant utformade vedergällning, avslutar han. Ja, det kan man ju säga. Ja, han är mycket för vedergällning i sin retorik. Där. Mm, mm. Och det är inte så så att jag Jaha, jag, kan honom, instämma, men, eller, ja, jag kan förstå honom, men jag kan förstå instämmer. Jag är inte... Men det är ett spel. Det, det är, det är lite, det, lite billigt publikfrieri, tycker jag. Ja, alltså. men, men, det, de gör naturligtvis en helt adekvat bedömning vilka opinionsbildningsmässiga effekter som blir följden eller konsekvenser av mm. Mm. vilket givet signalinnehåll alltså, eller värdeladdning man förmedlar ut. Alltså. Så är det helt jävla garanterat. Ja precis alltså. Ja. Men ändå men han säger väl sådana saker för att det ska komma upp sådana diskussioner då. Är vedergällning ja. någonting jävligt bra eller? Ja. Det kan man undra. Ja, det kan man verkligen Klart, jag säger inte att det, det, jag menar inte att man ska lämna det osvarat eller obesvarat sådana saker va? Men är verkligen en bra drivkraft? Nej det är inte. Oss människor. Nej, det, det... Men jag tror faktiskt med. jag är medveten om det. Det tror jag, det tror jag. Ja, mm. ja det, det skulle jag säga alltså. mm. Faktiskt. Och ja, den där hoppan då. Jean-Pierre alltså. <laughs> <laughs> man, ska... Ja, man ska inte skratta åt folk. Ja. <laughs> hon, måste, hon måste väl ändå. Men <laughs> är bättre att skratta åt henne bara vråla på honom rätt men Hon har det inte lätt. Inte. Ja, det kan man ju jag verkligen jag säga. Hon tror på sig själv. Då är det fan. Hur, vem, men vem, och vem fan gjorde det där valet? Ja, du. <laughs> <It's> me. <laughs> ja, men lite så. Men hon kör på så gott hon förmår i alla fall. Det får man ge oh. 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 <laughs> oh. alltså, henne. Oh. <laughs> ja, det är bra. Ja, oh. Det här är alltså great. Alltså. Amerikanerna slåss för demokrati och frihet. Ja, oh. så är det. Och, och det känns som att det är sista kriget för USA, säger någon här. Ja, ja det kanske det är, alltså. Det tror jag nog faktiskt stämmer rätt bra. Vi kan nog kalla det här för slutstrid, mm. ja. vi nu, absolut. Mm. FN-chefen ja. där, Guterres, han, ja, mm. För många är blinda för omständigheten att vi är lyckliga att vi avslutar det kalla kriget utan kärnvapenkrig, alltså. Ja, vi kan inte pusha lyckan längre. Men... Vi behöver avväpning. Ja. Och fan jag säger inte mot honom. Mm. Visst? Ja. Men man kan också se det som att fan, jag tycker han gör medvetenheten men om möjligt kärnvapenkrig lite högre hos allmänheten. Ja. <laughs> Indisk frossa kan pressa Eriksson, 30 procent på börsen. Ja, kan man ju säga. Ja, nej. nej. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Mm. Och, och ja, valsen där orkar vi inte. har varit inne på honom redan. Jag tror vi sparar där. Och, och Ny studie visar hjärnan eh, luras av felaktiga påståenden om klimatet. Då, då kan man ju klicka på den här då och, och hamna på DNs sida och, mm. och läsa kommentatorsfältet. Mm. Och, och Där alla trollen chasade ut oss när vi försökte. Nu chasas det inte några av några sådana. Där. Nu, nu ser det helt annorlunda ut. Okay. Mm. Ja, jag ser ju inga kommentarer och grejer därför jag inte någonting. Nej, jag vet inte om man behöver vara det, men det är i alla fall jättekonstigt. För det är jag, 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 kan, jag, jag kan inte ens se artikeln, ah, ja. så ser jag inte kommentaren. Nej, men det här är väldigt, väldigt konstigt. Alltså, hur... Det har liksom svängt. De här trollen verkar mm. tappa det helt. Då ska du hänga ute på X då. På ah. tal om troll som tappar det helt alltså. För det är, ah. Liksom... Ah. Och, och mm. kriget är en skam för eh, civilisationerna. Säger Kina. Det kan jag också hålla med om. Ja. Ja. Det är inte bara det kriget som är en skam för <coughs> mänskligheten. Men visst. Fan. Vi kan låta ta det som ett paradexempel. Det har ändå hållit på åt. Mm. Mm. Ja, det psykologiska gapet mellan öst och väst där. Ja, ja vad ska man säga? Freud och Pavlov. Mm. Jag kan säga att Freud, det låter ju nästan som fråg Ja, oh, nästan. Det stavas liksom så också. Ja, fraud stavas ju med A. Lite. Ja, det. ja. Ja. F-R-A-U-D är Ja, det är det Så är det. Så är det ja. Oh. Ja. Det kan man ju säga ja. Ja. Oh. Sen är det väl som vanligt Jag att alltså Jag har inte läst så mycket Freud Men jag antar att han som alla andra som håller på och vilseleder så naturligtvis utgår de från... En... Det finns alltid ett korn av sanning va? Ja, ja, ja. Det gör det. Ja, just. Givetvis. Ja, har... Vad det gäller Pablo så är det inte mycket att diskutera egentligen. Han visar att det går att betinga levande mm. varelser. Mm. Det, liksom... ja. mm. det är väl inte mycket att... Så är det Mm och, och, och sen kommer det lite, ja, när det gäller det här, det, det är liksom... Det är för de som inte har börjat fundera på det här i termer av liksom att man måste ägna sig åt självbetraktelse, man måste ägna sig åt kritisk självbetraktelse, man måste ifrågasätta sina känslor och, och värderingar, man måste släppa saker för att kunna gå vidare och så vidare. Som gör det, så här. det är ju mera de, de måste liksom ha ett rätt och fel schema fortfarande. Då, så här. Att det, jag håller på AIK och, och, och sen vann de och då var de mycket bättre. Då då. Och så där, så det är liksom den, den här... Äh, Tänk tankens påverkan av den egna upplevelsen Av verkligheten. Ja, <laughs> den här identifikationen. Liksom, då identifierar man sig som en vinnare om man, om man tycker lika. Så då, då tycker man så, antingen man tycker så eller inte då. Ja, och sen kommer det lite rotationsrörelser. Ni, ja, de här rotationsrörelserna är alltså viktiga. Det har vi tjatat om hur mycket som helst. Och, och, vi har massor muskler i nacke och hals också. Som man aldrig hört talas om på gyminstruktionsfilmer. Och, och Det kanske man ska tänka på för de spelar en roll. alltså konstigt nog De hänger ihop med resten. Det är jättekonstigt. Ja, det är udda som han är. Ja, Faktiskt. mm Nästan som om kroppen vore en helhet om något slag. Ja, britt Inge Larneryd eh, ja, kommer med kommentaren och frågetecken. Ja, det kan man ju undra. Vad? Ja, men om det kanske, varför ska man känna till det här om att musklerna sitter där och... nej Ja. Det, det behöver du inte om du liksom bara gör och, och håller igång Du behöver inte veta vad de heter, om de sitter, om du gör rätt och känner att det fungerar. Men... Nej, men risken att man skulle göra rätt utan att veta hur de fungerar, den är i alla mm. fall... Fast... Den är inte överväldigande. Nej. Nej, och vill du, sen, vill du sen dessutom kanske ja, föra vidare din egen kunskap och sådär att det är jävligt bra att kunna beskriva. Det. Ja. Det så. Om du har ont i nacken eller i, sådär mm. så... Ja, jag vet inte. Analysen där förutsätter det någonting. Att man kan någonting om någonting. Det underlättar ju. Ja, men man vet ju inte. Britt-Inger Larneryd, ja. Har hon jättemånga vänner? Ja, hon har 255 vänner. Ja, ja. Vilket ja. jävla inlägg är det på? Nej men det med huvudet där med nacke och hals alltså. Okej, för jag har bara en kommentar där. Jaha. Det är inte från den. Nej, nej. Det ja, står ja. till och med att det är bara är en kommentar. Det är från Mårten Sjöstedt. Imponerande arkitektur i människokroppen. Han skriver mm. ju på norska eftersom han är norsk. Jag ja, tänker inte ja, prata norska. Ja, jag jag med ser det. ju bara hälften. Men det är den enda så. kommentaren jag har. Ja. Det här det är, ju det är, ju lite, är ju lite speciellt det här med... med hur de här plattformarna beter sig och det ska man ju ha klart mm. för sig att det är liksom inte enbart en slump alltså. Mm. Nej, det är, jag... är inte så mycket alls av en slump helt enkelt. Och, men det är nu den verkligheten och det är inte till någon ingen del beroende på att vi faktiskt ska hålla oss inom ramen för folkbildningsprojektet, inte hålla på att sväva så mycket och det har vi gjort rätt mycket. Mm. Det höra. Vi måste också få löjla oss lite. Ja, precis. Det, det tycker jag är viktigt att få göra det. Ja, vi måste bejaka barnet inom oss. Ja. Faktiskt. Och ja. Eh, lite halv eh, sådär. Eh, stando i svenska medier. Det händer inte särskilt mycket alltså. Utan det är det på något vis. I svenska medier det är det. Nej, det är det. Underhållnings... Det är liksom underhållningsmedia som har tagit över. Det verkar vara den här berömda nyhetstorkan. Som har ja, den kommer ner. alltid på sommaren. Sommar. Ja, ja. Det är ingenting. Nej, precis. Där eller där. Nej, exakt. Och så är det sommar efter sommar. i ja, mitt liv. Precis. Ja, eller hur? Ja. Är det inte konstigt? Alltså? Ända till det stora mordfallet kommer. Ja. Men det var det mycket. Bulgariska ja, parlamentet, ja, bebjuder de här pride-historierna i skolan. Ja, i skolan har i skolan Ja, fy fan, vilka diktatorer. Ja, men precis alltså. Ja, då. Usch. ja. Usch, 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 Ja, och man blir dum i huvudet av, av covid-vaccin har Kom det kommit <laughs> Ja, University och Oxford. <laughs> det är så svårt. Ja. Ja. Ja, ah, jag Hopp. vet det fan. Där säger man. Men det, det var väl roligt. Alltså. Man blir dum i huvudet av det alltså. Man blir lite smartare i alla fall. Nej, nej. Och jag antar att ju fler jävla sprutor du har tagit, desto mm. mindre smart blir man. Ja. Och jag vet inte, det var ju någon som sa redan från första början att det här ser ut som en stor jävla IQ-test. Mm. Ja, faktiskt. Ja, det undslapp men vid något tillfälle därför tror jag mig minnas faktiskt. Ja, mm. det var något som intellektuellt dött också. Varför? Ja. Och, och... och det är det ju fortfarande. men Det där var inte nyttigt. Mm. Nej. Men alltså, det ska ju redas ut. Och, här, jo, det är just... och fabrikerna är Hennes &amp. Mauritz största län ombedda hålla stängt. Mm. ombedda hålla stängt. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Ja. Vem Men det som ber dem hålla stängt? Ja, regeringen då? Ja, det är Bangladesh. Och mm. De har full fart där. Mm. Mm. Och ryssarna... Ja, slår... Bangladesh. Då är det ju barnarbete också. Ja, ja. och, och Loss. Ryssland Loss. slår, slår klorna i Etiopien, alltså. Med samarbete, jävlar också. Mm. Svin. <laughs> ja, men precis. Det verkar ju vara konstigt alltså. Och svenskarna har rekordhöga skulder. Mm. Mycket tårar. Oh ja. <laughs> är det mycket tårar? Vänta bara. Ja. Och ångest. Mm. Mm. Ja, vänta bara. Ja, vad det gäller både tårar och ångest. Mm. Ja. Och det, är, ja. Jag ser ju fan fram emot det. Vad hemskt vad svart det var hos mig Jag ser ut som... Ja, men jag var alldeles hey. svart förra gången. Okej. Okay. Hey. Mm. Ja, hej! Hej, Conny! <laughs> hey. Jag är här nu <laughs> först. <i mörker. laughs> ja. ja, med det, kära vänner, kan vi säga att då är vi klara. Nu har Conny tänt ljuset. <laughs> ja, ljuset. Nu är det lätt att släcka nu, ner tändningen nu, nu, nu stänger bion, helt enkelt. <laughs> ja Ja men så är det ju när man tänder ljusen. Är mm, föreställningen mm. över. Precis. <laughs> ja, vilka jävla tider. är Ja, det får man ändå lov att säga tycker jag. Mm. Faktiskt. Ja, vad det tror det du nästa är... vecka kommer bestå av? Ja, inte så mycket. Det, mm. Jag tror det blir mer vals. Ja, jag tror det. Vals och sen tror jag DNC på tapeten. Ja, amerikansk inrikespolitik ja, jag det. Jag, det känns att Demokratiska Partiet är nästa grej. Alltså. Mm. När har de det här jävla konventet? Det är nästa vecka? eller Ja, den 18 :e tror jag det börjar. 18? Det 10 dagar då? 18 20 dagar tror jag. jag ja, Okej. Okay. Ja. 9 dagar. Mm. Så, ja, men det blir förberedelser för det. Mm. Sen det blir mer Bangladesh det bli. Mm. Lite England kanske, inbördeskriget. Ja, det det. <laughs> Ryssland, Ryssland och Kina och deras diktaturfasoner. Oh. Det, det lär det bli. Men jag tror inte det blir så mycket Eriksson och Wallenberg. Nej, och det tror inte jag. jag tror det kommer, det, det kommer nog på Alltså... Andra sidan året. Ja, men djup... <laughs> Andra sidan djup... nio. På, på djup bredd eller vad man ska säga sådär. Alltså, måste... De måste kap liksom. Ja. Ja. Det går liksom inte att... Ja de är på grocknivån liksom. De, alltså, I bästa fall ja. alltså. I bästa fall. Ja, så är de på grocknivån. Det går liksom inte att dra det vidare och, och fylla på med ja, allt som... Alltifrån Helmut Ternberg till, till ja, kryptografer till gud vet fan var liksom. Börling och hela ja. skiten. Alltså. Mm. Det finns en del att ta av. Ja. Mm. Sen jag får vi... vi se om våra kära politiker här hemma hittar på något skoj. Ja, jag vet inte, de är nog bara... De sitter må... med i båten ja, på likfärden mm. alltså. Det, det... Mm. Jag tror inte det. Faktiskt. De är nog glada om de får sakniga i fri, det, det, känns, jag menar, det känns <laughs> rätt så tydligt nu att det, går, det har gått för långt. Det är nästan alla förstår ju liksom att det där är ju inga ledartyper. Mm. Inte i något enda sammanhang någonstans. Liksom. Mm. I de etablerade partierna så. Jag menar det naturliga ledarskapet kan ju inte finnas där eftersom det handlar om partisering. Så är det ju. Ja. Kartisering är alltså till för att motverka naturligt ledarskap om ja. det var något <laughs> <hade. laughs> <laughs> ja, det, det, det är så det är. Mm. Faktiskt. Precis. Så är det. Och den militära mönstringen vi hade många herrars år kan ha varit del i det där också. Ja. Det? Nej, det vet man aldrig. Med så... det kära vänner så önskar vi er en alldeles fantastisk trevlig helg och sen Hörs vi vidare senast på måndag? Trevlig helg.